Först tänkte jag så här, alltså hon kan toucha sina 30s liksom så här, alltså precis innan, det är cool. Men sen tänkte jag, hur fan ska jag ta hem den här kvinnan till min mamma? Min broder, han lyckades få en 23-åring. Facts. Eller han fick en 30-åring, han fick en milf. Alltså det ligger i att man shamear tjejen och man prisar killen. Det är en statussymbol att ha en äldre partner. 3, 2, 1. Alltså jag håller inte med, men det har ju blivit så. Det är ju så, det är ju typ coolt att vara tillsammans med någon som är äldre. Vad jag har liksom gått igenom, vad jag har hört. Fast jag gör så här egentligen, för att jag, det beror på könet för mig. Jag vet inte om det låter helt... Det, alltså, det är sant, om, det är sant. Om en tjej är en äldre kille, då är det så här, whatever. Men om en kille är en äldre tjej, då är det lite så här, okej. Vad gjorde han liksom? Men det är så mycket mer ovanligt. Vilken kille som helst får inte en äldre tjej liksom. Det är en kille som liksom har kvaliteter som andra killar inte har. Annars skulle en äldre tjej bara vara med en kille i sin ålder eller en kille som är äldre. Tänker jag. Ja, men jag tror också att det är mycket mer tjejer som vill ha äldre killar ju. Det är ofta så att killar mognar upp lite senare och sånt. Det är mycket där ju. Så tjejer vill alltid ha någon som är äldre, som är lite mognare och så, ja, som kan hjälpa dem med problemen. Ja. Exakt. För de brukar ju säga typ så att killar är typ 2 år yngre än vad de är. Mogna riktiga. Och senare. Det är bara en ursäkt för att ha äldre killar. Men det är så hemskt när man tänker på det. Ja, det. Alltså när jag var 14, då var jag tillsammans med en 18-åring. Det var därför jag tog upp 14-18. Ja. Och det var så här, jag skröt ju typ om det. För jag tyckte det var så coolt. Så jag kände ändå så här, ja. Men det är pinsamt. Att han var 18 och ens kollade åt en 14-årings håll är lite så här oroväckande. Men att hon som 14-åring var tillsammans med en 18-åring, jag känner liksom inte att problemet ligger där, utan fokuset ligger på den äldre när det är ett barn och en vuxen liksom. När jag var tillsammans med den här 18-åringen när jag var 14, jag tyckte ju det var så här ascoolt och bästa i hela världen. Bara, han säger att jag är mogen för min ålder, men jag var ju inte det. Den äldre personen är lite creepy. 1, 2, 3. Alltså, nej, det är svårt. Men det är ju creepy om det är 14 och 18. Alltså, det är creepy beroende på hur man möts också. För att så här, vuxna, varför är det inte creepy? För att de möts på jobbet. Så då är det, så här, alltså, då är det ingen med åldern att göra. Men de är ju inne i vuxenlivet. Liksom. Exakt. Men om någon på en skola gör det, då är det så här, okej, okay, jag har träffat alla i min årskull. Och sen liksom, går jag till en annan årskull. Jag vet inte, det är då det blir creepy, för att man liksom så här, det är ingen så här... Och man är så helt olika stadier i livet. Så här, jag hade inte ens börjat gymnasiet, han skulle ta studenten. Alltså det är så här, han ska komma in i det här jobblivet, jag är inte så här... Ja, nej. Det där tyckte jag faktiskt var väldigt sjukt. Alltså jag fick de här Peter Fischen-känslan av den här killen. Att bara gå på sån yngre. Den yngre i en relation blir alltid utnyttjad. 1, 2, 3. Det är ju... den äldre personen som på något sätt har valt den här yngre personen. Och jag tror det är många yngre, i alla fall så här, när man alltså, inte har blivit så vuxen eller så mogen, som tycker det är spännande alltså med äldre människor. Liksom. Ja. Så att det är därför den blir utnyttjad. Sen hur den blir utnyttjad, det kan ju vara liksom, allvarligt, eller så kan det vara så här liksom, mindre allvarligt. Jag tror att det händer ofta, men inte i alla relationer. Nej. Men tänker du fortfarande så här om en 35-åring och 45-åring? Att den blir utnyttjad? Ja, att 35-åringen blir utnyttjad. Det är skitsvårt egentligen. Det är en ganska kuggfråga ju. Vilken ålder gäller. Så till exempel det är sant om det gäller den här under alltså, åldern. Men till exempel falskt när det kan finns någon ut. Fine line. Ja, det beror på hur man definierar frågan. Hur stor åldersskillnad får det vara? Ni har fått en tidslinje där ni kan sätta ut en red flag. Allt efter den röda flaggan är för stor åldersskillnad. Ni måste alla komma överens om åldersskillnaden innan ni är klara. Jag och mina vänner har haft en liten regel. Då tar man sin egen ålder, delat i 2 plus 8. Jag var så förvirrad. Alltså, bara jag såg siffror, men gärna det gick. Jag menar, alltså, det funkar inte. Jag och mina vänner har också samma sak. Ja. Under 15, där är relationen bara kortsiktig. Så kanske 13-åring kan vara med 15-åring. Ja. Och så. Men när jag kommer över till 15-åringar, så tänker jag 15-åring
kan gå upp två åldrar. Så nu för tiden hade jag bara kunnat ta kanske ett år yngre. Hur ska man veta om man inte testar? Liksom, så, här, så att man kanske pratar med någon som liksom, är yngre eller äldre. Liksom, det beror på. Och, alltså, och sen man bara, okej, men det här kändes konstigt. Liksom, så här. Men, eller så känns det inte konstigt och så är det bra. Liksom. Så att, jag vet inte själv hur man ska veta annars liksom, om, man inte, om man inte vågar testa. Jag tänker, alltså, jag lägger inte någon värdering riktigt exakt hur många år sådär, alltså uträknat och sånt. Utan jag är med dig lite mer på det här med att vara på samma plan i livet. Alltså, vi unga vuxna som precis har börjat jobba. Typ, att vi är där någonstans, fattar du? Så ja, alltså jag skulle vilja ha de här till 0-5 år. Jag är nu 18. Jag hade kunnat dejta kanske någon som är 25 år. Var tillsammans, men... Men ja, nu när det kommer till moral. Då blir det okej. Jag tänker så här, jag är en kille. Mm. Okej. Okay, och min kvinna, om hon har nu problem. Och hon är 25 år, alltså det är 7 års skillnad. Ja. Okay? Ja, den stöttningen hon behöver, den kan hon bara få av någon som kanske är lika gammal som henne. Tänk om du hade varit 25 och varit tillsammans med en 18-åring. Det hade inte funkat. Min kille är 2 år äldre än mig, men jag skulle aldrig vara tillsammans med någon som är 2 år yngre än mig. Det skulle inte hända. Alltså, inte jag heller, helt, alltså moraliskt känns inte rätt för mig. Mm. Men jag lägger ingen värdering på några andra människor. Jag lägger kanske på 5. Jag skulle också kunna ja, det, 22 år. Men jag är 23, hade jag kanske kunnat ta en 18-åring, 19-åring. Mm. 25, alltså jag är 20. Först tänkte jag så här, det går inte. Jag tycker faktiskt 5 år. Ja, men, jag tycker nej, typ 7. Ja, alltså, fast vänta lite nu. Vänta lite. Nej. Vänta, vad tycker du då? Nej. Först tänkte jag så här, oh, men no, alltså, hon kan toucha sina 30s liksom. Så här, alltså precis innan, det är cool. Men sen tänkte jag, hur fan ska jag ta hem den här kvinnan till min mamma? Alltså, så här, vänta, så du som är 19 nej, skulle kunna dejta en 29-åring? Vänta. Det var min first reaction. Alltså... Om jag hade kommit hem med en 30-åring, alltså, det hade blivit värsta förhöret hemma, det vet jag redan. När jag analyserar lite, hur ska jag komma med en hel vuxen människa? Den här människan har liksom... Alltså, det är samma åldersskillnad för din mamma. Jag tänkte hon ska liksom hälsa, och det är så här, hon är helt så här formell och det är så här, ja det blir helt... Sen vi sitter och snackar vid matbordet och hon pratar om saker. Jag kan inte ens vara med i mitt egna hushåll. Jag kan inte vara med i konversationen. Fattar du så här? Kom ni ihåg Palmemordet? Alltså, om jag tog hem en 30-åring, min mamma hade ju bara, vad i helvete? Men vad skulle du säga exakt då? 5, 6, 7? Jag tycker 5. Jag tycker också 5. Men vi är också yngre. Vi är 2 yngre än dig, 1 år yngre än dig. Alltså 25 är inte så gammal. Alltså till knappt från mig. Nej, men du har ju ändå kommit in i vuxen. Vi går ju först i gymnasiet. Ja. Ja, men ni vill ha det lite spännande. Ni vill ha någon som har så lite lite äventyr. Tycker ni det låter konstigt med 22-23-åring för oss? Nej. Alltså det skulle krävas väldigt mycket för att jag skulle dejta en 23-åring. Alltså han skulle verkligen vara perfekt då. Så, alltså det är lite olika till kön till kön. Till exempel jag, om jag tar en 23-åring, då kan jag fortfarande alltså ha lite makt tillbaka, för jag är ändå en kille. Mm. Men tjej däremot kan inte ha kanske det. Något som man nämnde, att killar har mer makt, så tänkte jag faktiskt att... Först så tänkte jag typ, oj, det var lite så här. Men sen, det stämmer ju. Alltså, killarna har ju mer samhället på sin sida. Det låter ju hemskt och fel. Alltså, när man säger det så där straight up, så tycker jag det är lite... Det låter udda. Men jag tänker det är ännu mer liksom samhällsnormerna. Att det är så här, tjejen blir uppfostrad på ett helt annat sätt. Men du tycker det är okej för, om det är en tjej som är 23 och en kille som är 18? För ofta säger inte folk så. Ofta säger folk tvärtom. Nej, men om det är en äldre kille så är det liksom... jag vet inte. Det typiska. Han hittar inget annat. Så att han liksom... Alltså, det tänk, om tjejen, men... tänk om tjejen inte hittar något annat och går till 18-åringar då? Ja... För att hon blir ändå prisad. Alltså, vad tänkte du nu? Nej, det är samma sak. Tjejer. Men jag tycker det är vanligt att tjejer har äldre killar. Ja, men vänta lite nu. Ni har TikTok, eller hur? Alltså, ni har sett den här. Så här. Nej, men jag har inte ens TikTok längre. Men ni har alla sett den här. Alltså, en kille får dem de kan. Tjejer får dem de vill. När tjejer är så här liksom... De väljer någon som de tycker på samma plan. Jag tycker det låter konstigt. För tänk, det kan ju lika gärna vara så att tjejen inte får någon i sin egen ålder. Du tror inte det? För att tjejer får enklare killar än... killar för tjejer. Fast hon kanske inte hittar någon som hon tycker att hon förtjänar. Eller så någon då vill tycker... hon gå till ett barn? Nej, vänta nu. Det blev lite hektiskt kanske. Min första reaktion var så här, okej, okay, nu måste jag tänka när jag säger någonting. För att jag inte ska, så att jag inte ska äta till ännu mer. Hon har liksom sett en kille som har kvalitativa alltså, attribut. Och han är liksom... Och hon bryr sig inte om att han Och därför liksom så testar hon. Alltså, testar. Ja, men, så alltså, det är inte så här långvarigt, det är bara att testa för honom. Ja, men det kan ju...
Mannen. Vi båda misstolkade varandra ganska mycket. Så att jag trodde att han typ sa att han kunde vara tillsammans med någon som är mycket yngre. Och då var jag så här, jag fattade typ inte vad han sa. Jag blev lite förvånad, för jag tyckte jag made perfect sense medan Emma kom där och var helt aggravated. Jag tror faktiskt helt ärligt att det ligger bara i att killar söker bekräftelse hos andra killar när det kommer till vilka tjejer de kan få och inte få. Alltså, ja. Helt ärligt, att det är, som du, min broder, han lyckades få en 23-åring. Eller han fick en 30-åring, han fick en milf, fattar ni? Ja. Men för en tjej, alltså hon är värsta goldingen, hon vill bara ha honom för att han är äldre. Mm. För att han ska skämma bort den. Alltså det ligger i att man shamear tjejen och man prisar killen. Men kolla, jag är sabirös så här. Jag tycker alltså, kolla, jag kan ändå säga 4. Du säger 5, du säger 7, du säger... 4. Ska vi ta 5 då? 5 då. Ta 5 vi möts mitten. Okej, då sätter jag fast den här. Det blir 4,9 nu. Alltså jag tänkte, men den är ju i mitten på 5. Eller du tänkte här. Nej, det blir bra. Det blir bra. Själva den här frågan är jättesvår tills man själv är i den situationen. För jag tror att om det är en människa man verkligen tycker om, då kanske man typ så här ökar lite vad man kan acceptera. Hej. Ja. Jag är ihop med en äldre tjej som vill flytta ihop och planera typ resten av hela våra liv ihop. Men alltså jag har precis tagit studenten och vet inte om jag känner mig redo för det. Vad borde jag göra? Ja, vad borde man göra, Emma? Men vad jobbigt att han inte säger hennes ålder. Fast de ändå, alltså, han gjorde det tydligt att de är på olika stadier i livet. Att han har tagit studenten och hon planerar hela deras framtid. Ja, han tycker ju att det är jobbigt. Man hör ju det på honom redan nu. Och det är det jag tänker, det är det som blir dilemmat när du tar någon alltså, äldre. Hon vill typ ha barn, han har precis tagit studenten. Alltså fattar du? Okej, om det är så, då är det en annan, har jag en annan sikt. Han sa ju planera hela framtiden. Så ja, det kan ju vara jag vet, men det kan ju ändå komma om 5-10 år. Liksom. Men att flytta ihop med någon, då tycker jag så här. Alltså, han får bokstavligen så här, liksom, free ride till en lägenhet. Liksom. Det är så här, go for it, och sen ser du chans. Liksom. Men jag tror han tänker också mycket, han har precis just, alltså, gått ut studenten. Mm. Han kanske ska gå högskola och universitet. Mm. Alltså, det, till exempel, jag tänker mer så, jag har ju inte tid då. Alltså det är bästa liksom. Är ju alltid att kommunicera. Alltså det är helt ärligt bara vara ärlig och säga jag är tveksam över detta. Alltså hellre att vi är alltså bor isär typ. Ja. Han ska inte bara anpassa sig efter henne. Han måste ju tänka på sig själv väldigt mycket. Exakt. Vad vem säger jag liksom, det är helt på han själv tycker jag. Det är ditt liv först i första hand. Du måste prioritera dig själv i första hand. Sen din partner. Det kommer alltid vara så. Du måste prioritera dig själv. Ni är egna individer även om ni är i en relation. Så du har också rätt att se vad du tycker och tänker. Ja, jag tror det första han ska göra alltså, efter han ser det här. Liksom. Bara gå och så här, alltså, okej, jag vill prata om det här. Det kan ju sluta att de gör slut, men det kanske är bra för den situationen. Om de är verkligen menade för varandra kanske de hittar tillbaka. Nu var vi klara.